Welcome to a spectacularly extravagant episode of Cinephile Maniacs. Today we'll be conducting an interview with the most important actress ever to emerge from Sweden. Yes, we're talking of course about the eminent Kristina Lindberg. They call her One Eye. Sure do. So we're gonna head over to her home in just a minute, but before we do that, we have an ended competition. Yep, the competition is over, and the prize, as you of course remember, are these two fine pieces of cinema. They're gonna be sent to this lucky guy or girl. Yes, we'll get in touch with you by smoke signals, as promised. We're gonna launch a new competition, but we'll do that at Kristina's place. I think you'll find that one of the best competitions this far. Best one we've had. Yes. And just so you know, we'll be conducting this interview in Swedish. So if you don't know Swedish, click the cogwheel and we've created a subtitle for you in English. Or download Rosetta Stone and learn it, so you can watch it in a couple of years. Yes, we're working on the Russian one, but unfortunately that means we have to learn Russian. So 2020 is estimated release of that subtitle file. Look forward to it. What do you say? Let's head over to Kristina. To our humble abode. And while we do that, you can check out this short bio. Kristina Lindberg is a Swedish actress born in 1950. She grew up in Gothenburg and studied to be an archaeologist. However, blessed with an unearthly beauty, in the late 1960s, Kristina got offers to pose for men's magazines. And in 1970, she became the June Penthouse Pet of the Month. The transition into movies came shortly after this period, and during the 60s and 70s she starred in roughly 20 films. Amongst those was a brief appearance in Yusra, the first color film ever to be shot in Tunisia. The most famous, however, is Bo Arne Wibenius' Thriller, in which Lindberg's character later inspired Tarantino's creation of Elle Driver in Kill Bill. Bra, då har vi anlänt till Kristina Lindberg. Vi är hemma hos Kristina Lindberg och ska genomföra en liten intervju. Prata om lite filmer bakåt i tiden, men också spännande saker som händer framöver. Kul att få vara här. Ja, kul att ni kom. Ja, jättetrevligt. Och vi ska börja med att köra igång en ny tävling. Och då har vi valt den spännande filmen Sängkamrater, på engelska Wide Open, från 1975, stämmer det? Den var lite tidigare. 75 kanske den liksom så att säga kom ut på marknaden, men den spelades nog in, kan det vara 72 tror jag. Gissar jag faktiskt. För jag gjorde ju väldigt många filmer mellan, ska man säga, 69 och 73. Var jag med i ett 20-tal filmer, så att då var det väldigt hektiskt. Ja. Får vi passa på att ändra det här också när vi ändå håller på och klottrar med pennorna. Vi tänkte att Kristina skulle få skriva på den, och en av er tittare har chans att vinna den här. Vi ber Kristina skriva där. Du får väl placera den någonstans utanför det där vackra ansiktet. Ja, men annars är det väldigt bra att skriva på. Det enda ni behöver göra är att prenumerera på kanalen, och den 14 juni kommer vi gå in och slumpmässigt välja en vinnare av signerad Wide Open från sådär, varsågod. Klubb Super 8. Tack så hjärtligt. Där har vi den. Kan ni jämföra sen så att ni inte går hem och kopierar den. Och idag ska vi prata lite om ett par filmer som du var med i på 70-talet. Men du har ju tagit en liten kort paus för att genomföra det här i ett hektiskt förberedelse för en ny film som är på G. Precis. Och den kommer spelas in nu med start runt den 18 juni. Så att det är inte så lång tid kvar till dess. Så att det pluggas manus för fullt just nu. Ja, just det. Det är en ganska stor roll du har i... Ja, det är ju huvudrollen i filmen, kan man säga. Ja, det finns två ytterligare stora roller i filmen. Den handlar om två systrar som hittar en vinyl-LP-skiva då, som är gjord på tidigt 70-tal. Och det är en slags hypnosskiva.
Och det är jag då och min far som har åstadkommit den här skivan på tidigt 70-tal då. Och de lyssnar på hypnosskivan och det händer saker och ting. De blir magnetiserade och det handlar om eteriska dubbelgångare. Och jag kommer in då ganska tidigt i filmen och jag ska då hjälpa dem med det här med eteriska dubbelgångare och hela den här problematiken de råkar in i på grund av den här LP-skivan. Och det är en väldigt mörk historia som får en oväntad upplösning. Spännande. Det ser vi fram emot. Och release kan ju skifta naturligtvis, men det är tänkt att den ska släppas nästa år tror jag. 2017, ja. Ja, jag gissar det. Ja. Spännande. Det vi ska göra nu är att hoppa tillbaks i tiden och vi ska prata lite om 4 filmer som Kristina har medverkat i och höra hennes syn på de filmerna. Det var ju mer en greppbar roll än vad jag hade haft tidigare. Tidigare kan man säga egentligen att jag hade spelat mig själv. Och jag var ju liksom mer eller mindre ett objekt i de tidigare filmerna. Och jag skulle kasta bhn jag var ett försäljningsobjekt för filmerna helt enkelt. Även om jag inte kände så, jag försökte vara ganska ambitiös. Och det var många som sa i den här filmen, ja men den enda som är riktigt seriös det är Kristina Lindberg. För hon går in liksom 100% för sin roll. Och det gjorde jag verkligen på den tiden. Men som sagt så kom ju Thriller då och då tänkte jag så här, nu har jag verkligen fått en roll som är någonting, det var liksom någonting jag hade längtat efter. Kanske inte hade längtat speciellt efter en film där det var mycket våld. Men ändå så fanns det ju mycket att greppa tag i och tolka. Så jag tror inte att jag reflekterade över att filmen var så våldsam egentligen. Och jag tycker, kan man se på Thriller i stort så är det ju liksom att hon är ju egentligen inga offer utan hon är en överlevare. Det tror jag är det starka budskapet i Thriller egentligen. Men när vi skulle spela in Thriller då fick jag ju möjlighet och jag tränade karate under hela inspelningen. Jag tränade hantering utav vapen och skarp ammunition. Framförallt fick jag ju gå med lappen för ögat. Därför att avståndsbedömningen skiftar ju. Om du sätter en lapp för ögat och sen till exempel ska delta i ett slagsmål eller överhuvudtaget göra någonting så blir det ju helt annorlunda avståndsbedömningar. Så det var ju, jag gick ju med den här lappen i 2 månader praktiskt taget. Jag hade den inte när jag sov, men annars hela tiden. Och ja, men det var mycket identifikationsarbete när jag gjorde Thriller. Så att det gick att komma in i rollen på ett väldigt bra sätt. Mottagandet var ju, censuren sög ju tag i filmen med en gång såklart. Så den klipptes ju sönder och samman kan man säga. Den gick upp på en biograf på Stureplan tror jag, en vecka. Och sen försvann den utomlands då. Den gick på export. Den bland annat visades den i Cannes året efter tror jag. Men den fick alltså usla recensioner. Det var en skitfilm som luktade värre än frityrkokeriet runt hörnar. De använde kraftuttryck för att tala om hur jävla dålig filmen var. Men alltså den gjorde ju egentligen inte något stort avtryck på något sätt. Utan den försvann helt enkelt. Ja, dels är man ju mycket mer överseende när det gäller våld numera. Men det är ju otroligt mycket våld i alla filmer egentligen idag. Alltså inte i alla filmer men i väldigt många. Så att jag tror att det är inte så sensationellt med mycket våld i en film egentligen. Och sen så tror jag att Frigga, eller Madeleine som hon heter på svenska i Thriller, hon... själva den här gestalten som Wibenius skapade
den är väldigt gripande. Och den lever kvar, den har överlevt alla dessa decennier. Den är liksom inte omodern, utan den lever vidare. Och idag, alltså på den tiden så tyckte man ju rakt av att filmen var väldigt kvinnoförnedrande. Men idag har det blivit en feministisk symbol istället. Vilket jag kan tycka ibland är lite märkligt själv. Men så är det att är man ute på konvent så kommer det fram unga kvinnor och säger att du är min feministiska förebild. Och det är just beroende på min gestaltning i Thriller. Det är intressant. Det var inte så vanligt i början på 70-talet. Det blev vanligt. Kan man säga 74-75 så där blev det väldigt vanligt till och med. Thriller jag kan inte säga att jag egentligen visste om att de tänkte göra så. Och det roliga är att de här sexscenerna, på den tiden så fanns det såna här sexklubbar. Och på den här, några av de mest kända paren hette Romeo och Julia. Jag tycker det är ett väldigt roligt namn, passande. Och det är de som är inklippta i Thriller. När han skulle ha premiär på Inglourious Basterds för några år sedan så hade han sagt till filmbolaget att han gärna ville träffa mig. Han ville vika lite. Han har ju ett väldigt hektiskt schema, men han ville vika lite tid att träffa mig just. Så filmbolaget ringde upp mig och sa att om 2 timmar så vill Tarantino träffa dig. Och så tänkte jag så här, då åker jag in till stan, helt klart. Och han vill träffa dig på Grand Hotel. Men vad som är lite komiskt, det är ju egentligen att vid den här tiden så hade jag bara sett Pulp Fiction, som jag vägrade att se in i längsta därför att jag tyckte att det var en otrolig våldsfilm. Men när jag såg den så måste jag erkänna att det är en fantastisk film. Och det var på det sättet jag kände till Tarantino. Det var genom den filmen. Men jag plockade med mig lite filmer och bilder. Jag tänkte det kan han få utav mig då när vi träffas. Och sen in på Grand Hotel och han kommer och så säger Kristina, det är precis, jag känner igen dig, och så kramar han om mig jättemycket. Och så satte vi oss ner och han pratade, alltså, han var inte liksom så där stressad som man upplever honom, utan han var lugn och fin och pratade om film förr i tiden. Och han vet ju definitivt mer än vad jag vet i princip, fast jag har varit med på den tiden. Så han är otroligt insatt och otroligt intresserad såklart. Så att jag skrev autografer åt honom och på filmer och bilder och öste på honom. Och till slut så tittade han på mig och sa, Kristina, vill du ha min autograf också? Och då sa jag så här, men det är självklart att jag vill. Så då hade jag en tidning med en amerikansk intervju. Och då skrev han I'm your biggest fan. Och det och så Tarantino då. Och sen tog han Thriller här då, som du har med dig. Den här hemska versionen, höll jag på att säga. Den skrev han Thanks for the inspiration på den. Så att de 2 har jag kvar såklart som ett minne utav mötet med honom. Nu har ju Thriller hyllats så enormt mycket så jag har svårt att förhålla mig till Thriller numera. Utan jag bara accepterar att människor lyfter upp den och tycker att den är värd all uppmärksamhet som den har fått under senare år. Det är mycket fantastiskt. Men jag måste säga att jag har svårt att förhålla mig till filmen. Men jag tror nog och tycker nog att jag gjorde en ganska bra insats i den. När jag ser tillbaka, man var inte så övertygad på den tiden, men som jag ser det nu, och eftersom filmen har överlevt på det viset och fått det symbolvärdet har fått, så tror jag väl att den är bra. Och förresten så håller ju Filminstitutet på att digitalisera filmen också, vilket också, det gör de ju inte med alla svenska filmer. Det är väl också ett tecken på att de värdesätter den som en viktig milstolpe i svensk filmhistoria.
Jag var nere på Cannes-festivalen för en annan film, Exposed. Och på hemvägen så var det några japaner när jag reste till Paris och då träffade jag några japaner ombord och de frågade mig, skulle du vilja filma i Japan? Och då sa jag så här, ja, ni får kontakta mig nu är jag på väg hem, men kontakta mig så kan vi prata om saken. Och det blev så att de hörde av sig och det visade sig vara Toei Company. Och jag tror att det var det största japanska filmbolaget på den här tiden. De hade på den tiden så hade de stora, alltså det var ju som gamla Hollywood. De byggde ju upp stora scenerier och i Kyoto då hade de sin filmstad så att säga. Och det var dit då som jag blev inbjuden då för att medverka i 2 filmer. Och den ena filmen var Sex and Fury och den andra filmen var Resa till Japan. Resa till Japan är ju en väldigt minst sagt udda film. Jag vet inte hur man ska kategorisera den, som en våldtäktsfilm. Det är en mycket, mycket märklig film. Och japanerna har ju liksom ett annat tänk. Och det avspeglar sig ju väldigt mycket i deras filmindustri naturligtvis. Så att... Men det var liksom som att komma in, jag gissar att det var som i gamla Hollywood. Man kom in och man blev ompysslad och uppburen. Men som sagt, de hade ju ett otroligt tufft inspelningsschema. 8 timmars dag, det var ju liksom inte till att tänka på, utan man spelade film i 10 timmar. Sen så var man iväg till någon tv-show. Och därefter så var det så lite Playboy-fotografering på hotellrummet. Så det var otroligt intensivt arbetstempo. Och jag tror att de här filmerna i och för sig det tog väl ungefär 1 månad så tog de här 2 filmerna att spela in. Och då frågade de mig faktiskt att alltså jag trivdes ju väldigt bra. Jag kom bra överens med japaner. Men jag var otroligt blyg på den här tiden. Och jag är ju ungefär lika liten. De ville inte titta upp på mig utan de kunde titta med ögonen. Men på något sätt så gillar japaner, nu generaliserar jag naturligtvis, människor som är lika små som de själva. De frågade mig om jag ville stanna kvar och göra ytterligare filmer. Och det kan jag ju tycka i efterhand att det var ju lite synd att jag inte gjorde det. Men jag fick ett telegram från Sverige då att jag skulle komma hem för att det var då en roll som väntade mig. Och det var filmen Anita som jag spelade med Stellan Skarsgård. Så att det hade kunnat bli fler filmer, men det blev det inte. Jag ska vara ärlig och säga att jag var inte medveten om det. Jag var inte medveten om vilka regissörer, vad de hade för status. Jag hade ingen aning, faktiskt. Så jag jobbade på utan den vetskapen. Det kanske var bra, egentligen. Nej, egentligen inte. Utan de var ju gjorda för den japanska marknaden. Och varför jag också blev tillfrågad, det var ju för att jag Exposed. Jag hade ju varit i Japan tidigare och åkt på en turné genom hela Japan med Exposed. Så det var ju därför de dök på mig också, för jag var ju känd sedan tidigare då. Så att japanerna kände till mig helt enkelt. Och det var ju också fantastiskt när jag kom tillbaka nu för 2 år sedan. Det var ju liksom så här festival, de visade mina filmer och då bland annat Thriller, men det var ju köer utav folk, alltså det var helt fantastiskt. Det kom fram folk då som hade sparat bilder som var 40 år gamla som de ville att jag skrev autografen på. Alltså det var väldigt rörande. Det var det verkligen. Jo, men jag tycker alltså att den är förvånansvärt bra. Jag tittade på den för några år sedan. Alltså det är ju det, jag har inte liksom närstuderat mina filmer utan jag gjorde dem och sen la jag dem åt sidan under väldigt många år. Men när jag tittar på Sex and Fury som sagt så blev jag glatt överraskad. Jag tycker att den har stora kvaliteter. Nog väldigt typisk film för Tommy Wickman.
Han hade ju ofta, när han gjorde film så hade han ju franska medproducenter och de ställde då kanske krav att jag skulle vara med i en film till exempel och så vidare. Men själv hade ju Torgny Wickman ganska stora ambitioner när det gällde så här social realism i filmer. Och det tycker jag avspeglar sig väldigt väl i Anita. Och det är ju det som gör filmen så intressant egentligen. Faktiskt. På det sättet var Torgny Wickman var ju en väldigt bra personinstruktör. Så att han tog liksom tag i mig på plats och gav mig väldigt bra. Det är ju inte alla regissörer jag har jobbat ihop med som har givit starka instruktioner, utan jag har kanske fått klara mig lite på egen hand. Jag kan ju tycka att till exempel Thriller, där fick jag ju redskapen till att tolka rollen på ett väldigt fint sätt utav Ebenius. Men sen körde jag racet själv, kan jag tycka. Medan Anita så tycker jag nog att Torgny Wickman gjorde en stor del av arbetet. Och liksom hjälpte och lyfte mig så att jag presterade. Och kan nog tycka att det är den bästa rollen jag har gjort. Stellan han var fantastisk att jobba med. Men han bar ju så starkt på den här drömmen att bli skådespelare. Det genomsyrade hela hans person och hela hans engagemang. Det var det man tänkte på. Så nu är det ju lite fint. Det var ju en dokumentär i SVT förra året. Och då berättade ju Stellan Skarsgård att han var väldigt kär i mig. Men det var ingenting jag noterade. Nej. Riktigt. Eller noterade kanske jag gjorde, men jag tog inte till med det. Så att det kanske gav en extra känsla i filmen. Säkert gjorde det. Den visades praktiskt taget över hela landet, mer eller mindre. Den fick väl ganska dåliga recensioner. Ja, det fick den. Som alla filmer jag var med i. Nej, alltså det var tiden. Det var början på 70-talet. Ja. Och det var ju liksom en stark vänstervind i början på 70-talet. Och jag menar, det fanns ju rödvinsvänstern och FNL-demonstrationer. Sen var det jag då i högklackat och lösögonfransar. Och jag menar, jag levde ett annat liv än vad samhället i övrigt. Det var väldigt, det var vänstervridet helt enkelt. De här filmerna passade inte in i tiden. De bröt tabun hela tiden. Så att därför så var press, allting var ju väldigt influerat utav den här vänstervågen. Och feminismen. Som inte liknar den feminismen idag. Den var mer, vad ska man säga, talibansk på den tiden. Ja, men det är väldigt, väldigt påtagligt. Och jag menar, Stellan Skarsgård, han spelar ju samma roll praktiskt taget i den filmen. Så att absolut. Och det tycker jag det är lite roligt. Jag menar, Thriller plockar man inspiration från. Anita plockar man inspiration från. Så att någonting måste ju ha gjort ett väldigt starkt intryck på nutiden. Jag menar, filmerna är ju över 40 år gamla. Det är fantastiskt. Det visar väl då vissa kvaliteter på de här filmerna som man egentligen inte tyckte på den tiden att de hade överhuvudtaget. Men de hade ju gärna grävt ner de atomsoporna om de hade kunnat på 70-talet. Men som sagt, där har ju Club Super 8 gjort en bra insats också. Så de har ju praktiskt taget räddat de här filmerna så att de finns kvar. En film som heter Made in Sweden, och det var en svensk-amerikansk co-production faktiskt. Och den gjorde jag när jag gick i skolan redan. Så tog jag ledigt några veckor och åkte upp till Stockholm och så var jag med i den filmen. Och sen kom Rötmånad med Janne Halldorf. Och Janne Halldorf var ju den tidens Ingmar Bergman, kommersiella Ingmar Bergman kan man säga. Han hade dessförinnan gjort en film som heter Korridoren med Per Ragnar som blev otroligt hyllad. Och därefter gjorde han ju då Rötmånad.
där jag fick spela mot storhet som Carl Gustaf Lindstedt, Ulla Sjöblom, Ernst Günther, Ulf Palme. Hela skådespelareliten. Jag kom ju direkt från skolan. Jag hade precis tagit studenten. Så tog jag min resväska och åkte upp till Stockholm med mitt pick och pack. Och mitt första hem var Hotell Reisen på Skeppsbron. Jag hamnade väl i samma... Jag tror inte riktigt att jag hängde med. Hjulen snurrade, det gick så fort på den här tiden. Det ena efter det andra kom. Jag hade ju inte ens sökt rollen till Rötmånad, utan producenten till Rötmånad, han bestämde helt enkelt att jag skulle ha rollen. Trots att de egentligen hade bestämt att det var någon annan. Så att han körde lite över Janne Halldorf där. För Janne Halldorf var inne på en annan tjej. Men producenten då, som har hand om pengarna så att säga, han ville att jag skulle kasta kläderna i Rötmånad. Det var ju helt enkelt kommersiella beslut från dem, absolut. För jag var ju då Sveriges mest utvikta och kändaste tjej då på den tiden. Så det var ju krassa kommersiella... Det var ju liksom inte för att de tyckte att jag var en fantastisk skådespelerska. Det var ju inte så. Utan de ville tjäna pengar helt enkelt. Och det visade sig ju sen också i hela attityden då. De tog ju ner den här filmen till Cannes-festivalen. Och då blev jag blev ju det årets händelse på Cannes. Jag menar, de gjorde stora spektakel och de kastade ner mig från en helikopter i en pir i havet. Och jag skrev på 1000 kort som man slängde ut över hela stranden. Och det var ett väldigt ståhej. Jag gjorde ju ett 20-tal filmer då under bara några år. Det gick ju väldigt fort. Och jag gick ut med samtidigt. Jag gick ut med Louis och Penthouse, såna här Playboy-tidningar och så vidare. Så mycket som man gjorde på den tiden. Det är ju inte så som idag. Idag är det mycket mer internationellt. Idag så är det ju skådespelerskor från Sverige. De är ju över i Hollywood och de viker ut sig i Playboy. Så det var inte riktigt så på den här tiden. Så det var ändå ganska ovanligt att en svenska var med i Penthouse och Louis. Och det var ännu mer ovanligt att man kanske åkte över till Japan och gjorde film. Jag tycker väl att det kanske då är en mellanfilm mot de andra som vi har pratat om. Det kan jag tycka. Jag tycker allt som hände kring Exposed är ju rätt spännande i och för sig. Det är mer spännande, det är allt med Cannes och hela den här turnén runt hela Japan och så vidare. Så det är det som biter sig fast när det gäller Exposed för mig.